Här vid Stortorget i Helsingborg skulle Thorén Business School, TBS, öppna gymnasium till hösten. Men med drygt 160 antagna elever letar skolan nu efter en ny, större lokal. Det är betydligt högre än vad vi hade hoppats på, till och med. De elever som har sökt oss kommer att få besked om vilken adress som är den aktuella när vi får besked. Under juni månad kommer det att bli klart. När TBS etablerar sig blir den konkurrent med en annan privatskola, ProCivitas, och det finns likheter. Vi har ett jättebra koncept där man jobbar tydligt med näringslivskoppling. Där man får en bild av verkligheten. Finns det plats för båda? Ja, uppenbarligen. Eftersom vi har sökande och de, så vitt jag också har sett, har sökande. Det populäraste programmet här på ProCivitas har 3,5 sökande för varje plats. Och överlag högre meritvärden. Eftersom de till skillnad från de kommunala skolorna kan välja hur många elever de vill ta in. Det handlar om att du får kämpa dig till en betyg. Så är det helt klart. Ja. Och har du gjort det, då kan du gå här. Och det blir ju högre klass. Det blir ja, så det är också som... Alltså något väldigt bra att veta att när jag kommer in här så har alla andra också kämpat. Ludvig Sandgren hade kunnat tänka sig att välja konkurrenten om han varit niondeklassare. Absolut. Det är rätt så lika filosofi som vi har på Civitas. En skola, det tar ändå några år att liksom lärarna får ett team och det har vi lärt oss nu, det är jätteviktigt. Så att välja att gå på en skola första året där, det vet faktiskt inte jag riktigt om jag hade velat.